Det här är ju rätt spännande faktiskt. Mäta och se om vi får plats med den antennen. Så här får man vara lite försiktig. Välkomna till dagens episod. Tips och tricks-episod. Den här filmen idag är faktiskt lite speciell. Det är i samarbete med ett företag som heter wifi.se. Och det är nämligen så här. För ett år sedan ungefär så skulle vi ut på våran långtur, jag och Siv. Och då kände vi att vi behövde ett bra internet. Och jag googlade och letade och jag kunde inte hitta någonting som kändes riktigt bra. Bortsett från wifi.se. När jag tittade på deras grejer så fann jag att man kunde köpa ett simkort. Och du kunde köpa det laddat med internet. Man kunde välja mellan 100 och 1000 gigabyte. Och det kändes ju jäkligt bra. Vi valde 500 gigabyte. Och så köpte vi ett sånt simkort. Och så satte vi in det i en router som jag monterade i bilen. Det har funkat så jäkla bra under våran tur när vi har varit ute och åkt. Så jag har varit jättenöjd med det. Och det har resulterat i att nu har vi ett litet samarbete här, wifi.se och Hubbe. De har sänt mig lite nya grejer som jag ska installera i husbilen. Det är nämligen så att de här internetkorten som man köper, de är helt abonnemangsfria. De har ingen bindningstid. Det finns inga extra kostnader för att ha ett sånt här kort, utan man betalar en fast summa och så har man exempelvis 500 gigabyte och det gäller i 12 månader. Det är jättebra, det är fantastiskt bra. För er som har en husbil eller husvagn eller bor i en stuga någonstans eller en båt till exempel och vill ha ett bra internet på sommaren eller vintern när ni än använder er husbil eller vad det nu är. Kanske åker ut i Europa. Där har vi en stor fördel med deras internet. Det är att det funkar i hela EU-området. Så att ska man ner till Spanien eller Portugal eller Tyskland eller ja, vad du vill i EU, så funkar det här internetpaketet hur bra som helst. Nu tänkte jag säga att vi ska ta och öppna det här paketet som wifi.se har sänt till mig. Och så ska vi se vad som finns där i. Så häng med nu. Plockat bort antennförstärkaren till tvn, den gamla antennförstärkaren. Den ytan som var där, där någonstans kommer jag sätta den nya routern. Där antennkabeln från tv-antennen kommer ner kommer även den nya antennen sitta. Så de kablarna kommer komma ner på samma ställe. Så jag kommer nyttja det gamla hålet. Eventuellt får jag göra det lite större. Det är lite mer komplicerat att göra ett hål när det redan finns ett hål. Eftersom man använder en hålsåg. Men det blir nästa steg. Upp på taket. Ta bort den gamla antennen. Och så sätta dit den nya. Nu har jag förberett för routern. Och det är väldigt, väldigt simpelt. Det är hur enkelt som helst egentligen tycker jag att koppla in det där. Alla kontakter och allting är markerade med var de ska sitta. Och det här är en 5G-router och en 5G-antenn. Så då är det liksom, det står det wifi på några kablar och det står 5G på några kablar. Så man ser precis var man ska sätta kablarna, var man ska skruva in dem i routern då. Jag återkommer med prestandan på routern och så vidare. Nu i första skedet här så kommer jag installera alltihopa så att
det sitter där det ska sitta och så vidare. Strömmen är påkopplad och så. Det som var så bra med att sätta den i garderoben, i hyllan där i garderoben, det är att det fanns ju ström sedan tidigare då, eftersom antennförstärkaren satt där. Och sen så är det ju lampor och så i garderoben, så där finns ström och det är lätt att koppla på det. Så perfekt ställe att sätta det på skulle jag säga. Det borde funka. Jag ska ha den lite närmare kanske, eftersom det blåser så mycket. Det är en liten sak som jag är lite orolig för. Som jag såg nu när jag... Om man står på altanen så ser man bilen ovanför, då ser man taket lite bättre. Och det är det att där tv-antennen sitter nu, där vill jag ha den wifi-antennen istället. Och den tv-antennen, den sitter ganska nära en rails som går där uppe. Alltså ganska nära ytterkant av taket. Och har jag otur så är det hålet för nära, så jag kan inte sätta ner den här antennen. Den är 20 cm i diameter. Så jag kanske har lite otur där. Och jag vill inte göra två hål. Det vill jag bara inte. Så då måste jag tänka till lite. Så nu ska jag ta fram stegen. Och så ska vi upp på taket och se hur det ser ut. Det här är ju rätt spännande faktiskt. Mäta och se om vi får plats med den antennen. Det är ju ganska så gött om man slipper att borra ett hål till i bilen. Ju mindre hål man borrar exempelvis i taket, desto mindre är ju risken att man får läckage i husbilen. Så använda sig av de som är där är ju det absolut bästa tycker jag. En del av er kanske tänker, varför låter du inte antennen sitta kvar, tv-antennen, och så sätter du dit wifi-antennen. Men grejen är ju idag, vi är så uppkopplade på internet hela tiden, så att min tanke är att vill jag kolla på tv så kommer jag nog försöka göra det via internet hädanefter. Det är klart att det kan finnas enstaka tillfällen då inte internet fungerar. Men då hoppas jag att jag är så remote så att säga från all civilisation så att jag inte är intresserad av att titta på tv. Så då spelar man ingen roll. Och ska jag vara riktigt ärlig så när vi drog iväg på våran långtur förra året. Den var ju faktiskt på obestämd tid. Vi skulle vara ute i flera år och åka. Då sa vi att vi tar inte med oss någon tv. Vi är inte intresserade av tv. Och så jag fortsätter ju så. Jag är inte intresserad av tv helt enkelt. Så att det tv jag vill titta på, det kör jag via nätet. Så jag behöver inte den här tv-antennen. Så nu förstår ni varför jag tar bort det. Så att nu ska vi kolla här hur det ser ut. Hoppas det inte brusar för mycket här i mikrofonen. Men jag tror inte det. Men det blåser en del. Om ni ser här så ser ni ju där tv-antennen går ner. Och så till den här kanten måste jag ha åtminstone 10 cm från centrum. Och det har vi. Vi har 12 cm. Så det klarar sig. Så nu ska jag... den här antennen den sitter med... vad heter det nu? Betylgummi. Jag kommer inte ihåg vad det kallas. Betylgummi tror jag det heter. Sitter den fast med. Och det är faktiskt rätt käckt att den inte sitter med konstruktionslim. För konstruktionslim kan vara ett rent helsike att få bort faktiskt. Det här är lite enklare att få bort. Det gör jag nu. Vi plockar bort den. Och så ska vi försöka få dit den nya antennen helt enkelt. En skruv på varje sida. Och så är det mutter bakom. Så man skruvar helt enkelt ur de här skruvarna. Så får man loss det fästet som klämmer fast själva antennen. Hoppas jag. Så, ja. Ska vi göra likadant på den sidan. Titta, vad säkert.
Det låg en... Jag vet inte vad de heter, men de ser ut som bärfisar. Sådana små saker. När vi var i Italien så var det jäkligt mycket sådana bärfisar. Och det var speciellt bland olivlundarna. När vi stod i Olivlund, där var det hur mycket som helst sånt. Och det var lite otrevligt faktiskt. Vi försökte ha stängt överallt med nät och så. Men likförbaskat så kom de in. Och man märkte dem inte förrän de kröp på en. Så det var lite otrevligt. De påminner lite om kackerlackor. Jag vet hur kackerlackor ser ut. För vi hade det i våran båt när vi var ute seglade. Så fick vi kackerlackor på Kanarierna. Och de är på, ser nästan ut som små kackerlackor. Men nu är de borta. Nu har jag inte sett någon i bilen på jättelänge. Men de var väldigt vanliga i Italien. Så titta vad gott. Jag fick med mig kontakten upp också. Nu har jag ju den antennen. Nu kan jag lägga undan den. Jag tror aldrig jag kommer använda den i och för sig. Sen har jag lite grejer. En himla massa olika plastverktyg. Alla de här är skraper, plastskraper. Det tycker jag är jäkligt käckt. Inom båtbranschen så använder man mycket sånt här. Och det är för att inte fördärva, inte göra repor och grejer. Då gör vi såna här plastskraper. Och det är väldigt käckt att ta bort gammalt kitt och sånt. Eller silikon. Eller till exempel... Ja, vad det nu må vara. Konstruktionslim går alldeles utmärkt också att ta bort med en sån. Om man har limmat någonting så kan man ta bort överblivna rester. Så här har jag lite att göra nu. Nu ska jag göra rent här. Och sen så ska jag göra det här hålet lite större. Och så ska jag se hur tjockt taket är. För att i den här wifi-antennen i centrum i botten så finns det... Som ett litet plaströr som är gängat. Och så finns det mutter till det så att man kan dra åt antennen. Och den är knappt 30 mm lång. Och jag tror taket är tjockare än 30 mm. Men jag är inte helt hundra. Det hade varit jättekäckt om man fick den så att den gick in eller genom taket. Så man kan sätta muttern på insidan och dra åt det. En Scotch-Brite och... lite T-röd så får man faktiskt bort de sista limresterna här. De är inte så lätt att få bort om man ska vara ärlig. De sitter rätt så bra. När man har skrapat bort all den här butylen så är det som en tunn hinna kvar. Och den är inte så lätt att få bort. Men Scotch Brite gick det bra. En sån här svamp. Och det är bra om det är rent. Eftersom vi ska ha lite konstruktionslim här sen. Och så vanliga städservetter och ta bort massa smuts. Men fasen vad bra det funkar. De är jättebra städservetterna. Jag gillar dem skarpt. Men de är effektiva. Jäkligt effektiva. Speciellt på husbilstak. Så är de väldigt effektiva. De blir smutsiga när man har torkat med dem. Kanske betyder att husbilen är smutsig. Så, nu har hålet kommit fram här. Allting är borta. Nu är det nästa problem. Det är att vi ska göra det hålet större. Och då använder man en hålsåg. Men det går liksom inte bara att sätta ner hålsågen här nu. För då kommer ju den åka fram och tillbaka så här. Så nu ska jag visa hur man löser det. Hallå, hallå, hallå. Fungerar det? Ja, det gör det. Det här är en sån tillfälle då man inte vill att mikrofonen... inte har varit rätt inkopplad eller så. För står man här och pratar och gör flera små filmsnuttar här och berättar. Och så går man in och sätter sig och ska redigera så. Jag hör inget. Jättebra. Då får man ner och försöka lösa det när allting är klart. Men det går ju inte. Då ska vi se. Då har jag varit och hämtat en liten träbit. Jag ska faktiskt ta och torka lite här efter att... Torka med en trasa efter att jag har använt den här städservetten. Så får man bort kladdet efter städservetterna. Så här ser hålet ut nu. Och nu ska jag göra ett hål som är 22 mm där istället. Men eftersom det redan är ett hål där. Så kan man liksom inte börja borra med den här. För då börjar den åka fram och tillbaka. Det gör det väldigt, väldigt svårt att göra så.
Och hur löser man det då? Ja, då är min tanke att man tar en träbit så här. Så sätter man dubbelhäftande tejp på den. Och så borrar man först med det lilla borret ner här i. Så du får ett hål i träbiten. Och sen så kollar du så att den här är i centrum. Med hålet som redan finns i husbilen. Trycker till så att den fastnar. Och sen använder man den här och så borrar man ner. Då har man träbiten som kan styra det här borret hela vägen ner tills det har borrat igenom då. Så, och så får man göra rent här på denna sidan så att det inte... För det är en ganska tunn dubbelhäftande tejp jag har här så att det får inte vara något i vägen för då fastnar inte den här. Och sen när man håller på med sådana här grejer så kommer man ner i bilen sen. Så tittar man där inne så är det fullt med bös där man har borrat. Så där får man dammsuga. Nu är det så himla bra. När man gör en sån här installation så är det jättebra om man kan använda sig av någonting som redan har funnits där. Exempelvis som nu när det fanns en tv-antenn där. Då är det ju så att på insidan här så finns det ström framdraget. Hålet finns här. Utrymmet finns, allting är liksom klart där. Så att det är bara att koppla in router, strömmen är det. Ska man göra en ny installation på en husbil, då är det lite annorlunda. Då får man först börja med att ta reda på var kan jag hämta strömmen någonstans. Hur kan jag dra kablarna och så vidare. Och se var det är enklast på taket sätta antennen. Det är det första man får göra då. Ta reda på var det är enklast och liksom... sätta antennen just av den anledningen att man ska kunna förse routern med ström och så. Det är ju ganska långa antennkablar så att man kan ju sätta routern på ett annat ställe. Men från den här antennen så är det fem kablar som ska dras iväg. Om du nu ska sätta routern en bit bort från antennen så får man ju dra fem kablar igenom. Ja, vad det nu är skott och lite olika, eller skott är ju väggar i en bil och... Jag pratar skott eftersom jag pratar båtar. Men du ska ju genom väggar och allt möjligt sånt där. Så det är jätteviktigt på en ny installation där det inte finns någon gammal antenn eller någonting sånt. Så måste man helt enkelt ta reda på vad det är enklast att sätta den. Jag är inte säker att jag kommer precis i centrum men där hoppas jag att vi kan vara ungefär. Det måste inte vara helt 100. Få loss den här sen också. Tror ni det funkar? Hoppas inte träbiten börjar snurra nu. Kan man ta bort den här lilla träbiten? Tog jag inte med mig en skruvmejsel. Kan man ta bort den som är i själva borret innan man fortsätter ner det. Jag kommer inte helt i centrum men nästa. Nu gäller det att den här träbiten sitter kvar. Så att man i alla fall kommer igenom en bit. Nu är det bara när man kommer igenom den här tunna plåten som är taket på husbilen så är det bara frigolit emellan och så kommer innertaket och innertaket är ganska tunt. Nu när jag borrar i ett befintligt hål så vet jag inte exakt vad jag är så jag kan inte ta borrmaskinen, gå ner i bilen, sätta upp det och borra från andra sidan för att jag vet inte exakt om jag är i centrum på hålet och jag var inte det nu heller. Så att då är det risk att om jag går och försöker borra från andra hållet så kanske jag inte kommer rakt med det jag borrat här. Annars så skulle man helst vilja göra så för att när man borrar ner nu i innertaket så är det lätt att det fläker och så sitter det ett innertak där också. Alltså en mjuk matta. Så här får man vara lite försiktig. Så kan man ju förslagsvis plocka upp den här plåten som är själva taket. Nu ser det ryker frigolit här. Där är taket. Taket är inte så tjockt.
Det är en liten, liten plåt där inne också, ser jag nu. Och trä. Nu ska jag ändå gå ner och kolla hur det ser ut. Nu var jag så pass långt igenom själva innertaket så att jag lyckades få hålsågen att passa där, ungefär där jag hade borrat. Så att det gick att borra från insidan och så utåt då. Och då går det inte sönder så mycket på insidan. Så att jag blev rätt så nöjd med det faktiskt. Och så kommer routern sitta här, tänkte jag. Så nu ska vi upp med antennen. Och så ska vi sätta fast den där uppe. Får jag ta den här? Torka med en trasa igen här. Få bort massa spån och skit. Jag har mätt det här röret som är på antennen här. Och det ska vara 2 mm mindre än hålsågen som var 22 mm och den är 20 mm. Så jag kan inte ha gjort fel där, det är bara så. Så den ska precis passa ner där. Då tar jag och torkar lite med en trasa efteråt så att det finns en bra fästyta där. Här är så pass, här har jag ju varit med skottspriten runt hålet och gjort rent. Så att här är väldigt repigt och fult. Det gör ingenting för det kommer aldrig synas. Däremot så är det ganska bra för att då kommer limmet fastna där. Så här ser antennen ut. Den är ungefär 20 cm i diameter från ena sidan till andra. Alltså. På denna antennen så sitter det en kraftig 3M dubbelhäftande tejp här. Så meningen är att man ska ta bort den tejpen och så tejpa fast den. Eller tejpa, du trycker ner den med den här dubbelhäftande tejpen. Och sen så sitter det en mutter här på. Och så drar man ner hela antennen inifrån med den här muttern. Och det kanske funkar. Det kanske funkar. Men jag känner att jag kommer inte ta bort den här tejpen. Det är ju lite tjockare gummi på något sätt. Det är en tätning kan man säga. Eller ja, det är ett gummi och så är det klister på då. Men jag kommer göra så att jag lägger en liten konstruktionslim, en liten sträng precis runt röret som går ner här i, så att det är tätare. Jag lägger limmet här uppe på husbilen lägger jag limmet och så trycker vi ner det. Ta bort pappret för den här och så lite lim runt där och så trycker jag ner alltihopa. Ska man få ner den här ormen ner här i också. Här är ett ganska rejält skydd runt kabeln. Så vit och fin antenn. Ha, den satt som en smäck där. Det är bra om taket är något sån här platt också och fint. Då kommer ju den där tejpen nypa åt rätt så bra där. Så jag tror att drar man då en liten rund konstruktions limssträng runt hålet, trycker ner den så nyper tejpen och så håller den fast antennen och sen så härdar vi ett rekonstruktionslimmet och så har man löst allting. Sen är det ju så, när det gäller husbilar så tycker jag personligen man ska ha koll på vissa saker på ett sånt sätt så att man regelbundet undersöker så att man inte exempelvis har läckage. Och det finns ju flera ställen. Du har ju en stor vattentank som sitter i bilen. Och när du är ute och kör med en husbil så är det rejäla krafter i en halvfull vattentank när vattnet åker fram och tillbaka. Man kan få läckage där. Likadant, du har en pump som pumpar med ganska högt tryck vattnet i vattensystemet. Man kan kolla slangar och sånt där runt omkring pumpen. Kanske ta ut eller öppna luckorna på toaletten. Kolla under kranen där så att det inte kommer vatten. Alla ställen där det finns möjlighet att det kan börja läcka. Det kan man kolla ibland då och då. Vad jag vill komma med det är att det är samma sak med en sån här grej. När man installerar en sån här grej så kan man när det spöregnar rejält efter ett tag kolla i garderoben och känna det så att det inte har kommit en droppe vatten eller någonting. Har du gjort det då är det bara att lyfta på alltihopa och göra om det igen.
Det är det enda, enda raka att göra. Så det är bra att hålla koll. Och inte bara på det här, utan det finns massa ställen i bilen där man kan få läckage. Och speciellt när bilarna börjar bli lite äldre. Säkert kanske på nya bilar med, det vet jag inte. Men framförallt på lite äldre bilar. En äldre bil har ju rört sig och gungat fram och tillbaka. En sånt här litet hus, det rör ju på sig när man ute åker. Det är ju det som gör tyvärr att det blir läckage till slut. När alla silikonfogar börjar röra på sig. Nej, nu ska jag ner och kolla i garderoben. Det här röret som går ner, det slutar precis vid takkanten. Och då tänker man ju som så att då skulle du kunna såga upp ett större hål i innertaket. Och så använda muttern, alltså gröpa ur lite. Men det funkar inte, för att det är liksom frigolit och sånt. Det finns liksom ingenting att... Ja, man skulle kunna vara riktigt avancerad och ta ett hålsåg och göra ett väldigt mycket större hål på insidan. Och så trycka upp en liten träskiva, alltså en liten rund träbit i det hålet. Så du har någonting som muttern så att säga kan trycka emot då. Men det känns inte nödvändigt. Det känns som överkurs på något sätt. För att när den här väl har fastnat här. Så sitter den. Då behöver man inte fundera på det. Jag gör inte så. Det behövs inte. När jag får limmat den med sån här Simson nu så kommer det aldrig lossa. Och så ska vi lägga Simson där. Men sen så ska vi få bort den här. Det här plasten som är på det här limmet. En jäkla pill var det. Den dubbelhäftande tejpen, den nyper blixtsnabbt, så sätter man den lite snett så då går det inte att flytta på den sen igen. Utan när den väl är där, då får man inte loss den. Så det blir vad det blir av det. Det gäller bara att försöka rikta in den så den sitter så rakt som möjligt. Men herregud, det är på taket. Det är ingen som tittar på det. Men man är ju sådär, det måste vara rakt. Det måste vara rakt. Men vad fan så... Här är ju några skruvhål här. Jag försöker få lite shit i dem också. Så har vi tätat dem med. Från fäste till tv-antennen. Då får vi lite lim i dem också. Jag vill inte ha lim på kablarna. Det blir så kladdigt där inne då. Nu gäller det inte att tappa ner den här, bara rätt upp och ner, för då kommer den nypa. Jag försöker få den så rakt som möjligt. Det tycker jag ser bra ut. Jag kollar efter bilens längdriktning här, railsen. Så, nu är den där. Och det är klart att den här dubbelhäftande tejpen som sitter på den här, den tätar ju i sig då. Och det var ju ganska så, det är ju liksom 10 cm runt hålet med bara massa dubbelhäftande tejp. Och så viktigt att det är väldigt rent här på taket när man sätter dit det. Skitbra. Och nu kommer... Konstruktionslimmet som jag har dratt runt den, då kommer det häda. Det har ju pressat ut sig lite mot hålet också och så. Så det kommer täta fint där. Och så kommer den fastna. Den kommer aldrig, kan köra i 200 km i timmen. Den kommer sitta kvar ändå. Ja, nu är nästa steg. Nu ska jag ner och montera routern. Routern är gjord så att det följer med dubbelhäftande karborre där. Så en kraftig karborre i plast så att man trycker fast routern helt enkelt mot väggen där inne. Så att det behöver inte skruvas upp. Och så sen ska kablarna från antennen skruvas i routern. Och strömmen ska kopplas i också. Det har jag redan kopplat in där nere en kabel
12 volts kabel. Det följer med tre kablar. En 220 volts adapter så att man kan driva routern på 220 volt. Och så följer det med en cigarettändarkabel till cigarettändaruttaget. Och sen så finns det en kabel med en sockerbit på där du kopplar in strömmen. Och en sån kabel jag har använt. Och den är klar där nere. Så den är bara att trycka in i routern nu då. Men så ska de här fem kablarna från den här antennen skruvas fast i routern. Och sen ska det startas och konfigureras, tror jag att det behöver göra också. Jag är inte helt säker där. Och det den informationen ska ni få av mig. Vad man behöver göra och sådär då. Men jag behöver lära mig lite där. Så det ska jag titta på. Och så ser vi hur det blir. Jag kommer tillbaka här nu när jag har skruvat upp routern och det. Så får ni se hur det blir. Så, nu sitter den där. TV-antennen är borta. Och vi har en wifi-antenn där istället. Skitbra. Snart startar resan till Europa också. Jag tänkte jag skulle bli färdig med den här filmen innan jag drar iväg nu. Det är bara en vecka kvar. Sen drar jag ut i Europa. Jag hoppas jag kan lägga ut den här filmen på onsdag. Sen drar jag. Så att jag hoppas ni hänger med. Nu är ju det jobbigaste skulle jag säga gjort med takantennen. Den är borrat och den är tätat och den är fastsatt. Och nu har den fastnat ordentligt och så. Så att nu sitter den där uppe och det är klart. Nu ska jag routern få sin plats. Jag tänkte jag skulle visa lite för man har gjort som så att istället för att på något sätt skruva upp den här routern så har man skickat med en typ av kardborre heter det va? En kraftig typ av kardborre. Och det är fyra sådana bitar med. Den sidan är klister på så man får ta bort den här röda tejpen. Och så är det själva kardborren på den sidan. Och jag har satt fast två stycken på routern på baksidan där. Det man gör då det är att man sätter dit de andra två bitarna. Och så tar man bort tejpen. Och så sätter man fast den på väggen så. Men först tänkte jag att innan vi trycker fast den där den ska vara. För att slippa ta loss den igen. Så ska vi sätta dit kablarna som ska vara i den från antennen. Och då är det så här. När det gäller kablarna. Det är sex stycken kablar på den här antennen. Och detta är en 5G-antenn. Och detta är en 5G-router. Så den klarar 5G. Och 4 och 3G också såklart. Men den klarar det nya 5G-systemet. Så den är ju helt ny den här varianten. Den är inte så gammal. På de här kablarna så är det märkt med olika krymplast och på dem står det var de ska sättas i. Det står wifi på, en liten text på kabeln så står det wifi på två stycken, de är röda. Sen är det fyra stycken blå och på de fyra blå så står det 4G och 5G står det på dem. Kan hända det bara är 4G och 5G, den tar routern, inte 3G. Det är väl inte aktuellt i och för sig. Så då ska de, och så tittar man då på routern. Så finns det sju stycken olika uttag här. Och det står med text vid varje skruv vad som ska sitta där. Det står mobil, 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 mobil. Och så står det wifi, wifi. Och mobil, det är de här 4G och 5G som ska sitta på mobil. Men för nu så ska jag koppla in takantennen, det är det första jag ska göra, och strömmen. Strömmen går in på, jag kallar det för framsidan. På framsidan är, så har man, dels så har man uttagen för simkort. Det finns två stycken simkortsplatser så man kan ha dubbla simkort i den. Det finns fyra stycken LAN-portar. Så att vill man vara uppkopplad med kabel så att säga så finns det fyra portar för det. Och sen så finns det en van och det är ju, om jag hoppas jag säger rätt nu, men van är ju som exempelvis, vi var på en camping i Kalpe, jag och Siv. Och där hade de internet. Då fick man betala, jag kommer inte ihåg exakt vad det kostade, men man betalade en summa och så fick man en låda med router och hela skiten i. Och så hade de en uttag i en liten box på själva parkeringsplatsen eller campingplatsen.
Och där kopplade man in en kabel och så till routern. Och så hade man trådlöst internet runt hela husbilen och i husbilen. Och på ställen som har sånt så behöver man bara så att säga använda en kabel. Och så kopplar man in det där och så får man, vad heter det, campingens wifi kabelbundet då. Och då använder man det här VAN. Jättekäckt faktiskt. Speciellt om du står lite längre tid på en camping och du vill använda deras wifi. Då kan man göra det. Och sen så är det strömkontakten där man stoppar in den. Och sen så är det lite olika dioder som man ser vilka simkort som fungerar och att du har wifi-signal. Men vad det handlar om nu, det är att vi ska försöka få upp den på plats så att det är färdigt. Koppla på ström. Sen ska vi testa den här också. På baksidan så sitter en klisterlapp. På den baksidan så finns det användarnamn och password finns där. Så det kan man ta ett kort på så man har det. För jag tror att när man går in och konfigurerar den här sen så behöver man användarnamn och password. Jag tror det är så. Är det inte så så kommer jag tala om det i den här filmen. Men vi ska börja med att sätta fast den här nu. Det som man ska vara lite observant på när man sätter dit de här kontakterna, det är att skruvkontakterna som sitter på routern, de har ett litet stift och det stiftet ska i ett hål i kontakten. Det är bara så man är observant på det och är lite försiktig när man sätter dit den. Så att man inte tvingar dit den här kontakten när man skruvar, utan att det ska gå ganska enkelt att skruva i den. Och har man kabeln rak ut från routern så är det mycket lättare att skruva dit kontakten också. Är den böjd lite så nyper den gärna i kontakten. Skulle man nu inte använda sig av en takantenn och koppla in det så här, då är det nämligen så att då är det såna här man sätter på här bak. Då sätter man upp de här, 4 stycken såna. Och det är de som så att säga tar emot signalen utifrån. Sen så finns det 2 såna här små söta antenner. Och det är de då som man skruvar in på vad heter det, wifi-porten. För att förse oss med internet in i husbilen då. Nu har jag skruvat fast kablarna. Nu ska jag rulla ihop den här så att den blir snyggt ihoprullad. Och så ska vi sätta fast routern in i garderoben i skåpet där. Så det jag sätter den nu, där hamnar den ju. Det är inte mycket att välja på. Det är ju bra om man har lite plats för att kunna stoppa in en nätverkskabel om man nu vill göra det. Så att man inte sätter den för nära en kant eller någonting. Utan det ska vara lätt att få dit ett simkort. Så jag chansar här. Där hamnar den. Sen ska ju det här ska jag sätta upp med riktiga. Jag har rostfria klämmor som jag ska sätta upp det här med. Där har ni ju en installation av router och kablage och takantenn på husbil i stora drag, tycker jag. Vad ska man säga? Det är ganska enkelt. Det är inte speciellt svårt. Låt säga att man gör som jag gjorde nu, att man använder sig av ett befintligt hål och plockar bort en gammal tv-antenn kanske. Då är det lite enklare. Det är inte svårt att borra hål i taket. Det viktiga är väl att man tar reda på att man hamnar på rätt ställe. Så man inte borrar och hamnar rakt ner i toaletten eller någonting sånt där. Utan man hamnar i ett skåp. Det är ju exempelvis en garderob eller i ett skåp, klädskåp eller någonting sånt där. Det är ju samma sak som en garderob. Det är ju inte säkert att man kan komma ner i en garderob för det finns någonting på taket som skymmer garderoben. Det kan ju vara en solcell som ligger i vägen eller så. Då får man ju nöja sig med att försöka få in den i ett skåp. Eller få ner kablaget i ett skåp i alla fall. Men i mitt fall i alla fall så var det ju superenkelt tycker jag. Det var inte ens mycket att fundera över. Det är lite jobb med att ta bort gammalt lim och sånt efter tv-antennen. Och sen göra det nya hålet. Men det är inte svårt. Så känner man att man inte har tummen mitt i näven och man absolut inte vill göra det. Då tycker jag att då är det inga problem. Det är bara att sätta dit grejerna. Ja, vem vill inte ha ett snabbt och stabilt internet i bilen? Eller låt säga att man kanske är en familj på 2 vuxna och 3 barn och alla har ju sina grejer och sitter och surfar med.
Även då är det stabilt, det spelar ingen roll hur många det är, det funkar hur bra som helst. Ungarna kan sitta på utsidan med sina plattor och någon sitter inne kanske, funkar jättebra. Man är alltid uppkopplad, var du än är någonstans så har du ditt eget wifi. Du behöver inte fundera över dåliga internetuppkopplingar på campingar och sådär. Vill du streama tv, du kanske har en smart tv, funkar alldeles utmärkt. Du behöver inte längre ha den där tv-antennen på taket. Faktum är att det funkar bättre med en wifi-uppkoppling till tv. Det är stabilare helt enkelt. Kanske du har en Chromecast, funkar alldeles utmärkt. Det är så innovativt och smart så att man blir förvånad över hur bra det fungerar. Kanske du vill göra som jag har gjort, använda en övervakningskamera för att kunna titta till din lilla hund. Det har vi haft i över ett år nu och det funkar jättebra. Den här routern, den är helt förberedd. Det är enkelt att installera den. Köper man ett simkort som är förladdat hos wifi.se så är det bara att stoppa in det i routern. Trycka in strömkontakten och så fungerar allting med en gång. Inga konfigurationer eller någonting sånt. Bara att sätta igång. Skulle det nu vara så att du har lite funderingar och så går det alldeles utmärkt och ringa wifi.se. De har personal som sitter och svarar där och de kan ge dig hjälp med alla dina frågor. Man kan även gå in på deras hemsida wifi.se och där finns massa olika lösningar för just dig och det internet du vill ha. Då vill jag passa på att tacka alla er som har varit med och kollat hela vägen här. Nu drar vi på resa här och det blir jättespännande. Stabilt internet och jag kommer försöka göra åtminstone en film, kanske två filmer i veckan under tiden vi är nere på våran Europaresa. Så missa nu inte detta och häng med.